har uppmärksammat vår döda stad. Vänersborg, pinsamt att kolla på tv när detta kommer upp och man ser att det inget finns att göra i denna stad. Ta tag i det här nu, Vänersborgs kommun, så att fler vänersborgare väljer vår stad och inte Trollhättan eller Göteborg. Det räcker inte med att ha tält två gånger om året på Aquablå och Globenmarknaden. Vi ser att det lockar mycket folk, varför inte fortsätta göra det här oftare? Det räcker inte med Aquablå och Globenmarknaden. Aquablå och Globenmarknaden är det enda Vänersborg har. Vi vill ha ett livligare uteliv, kunna äta en slafsig kebab på torget klockan 02:15 efter utekvällen. Det är dags nu att göra något på detta Vänersborgs kommun. Det räcker inte med att ha tält två gånger om året på Aquablå och Globenmarknaden. Vi ser att det lockar mycket folk, varför inte fortsätta göra det här oftare? Det räcker inte med Aquablå och Globenmarknaden. Aquablå och Globenmarknaden är det enda Vänersborg har. Arg vänersborgare, jag sa att